Nu säger vad vi har. Så du har ett liv. Tack så mycket. Och ja. It's very, very slippery. Thank you. Vi längst ner nu, så nu ska vi upp. Så nu ska vi upp istället. Och det här bara en krylla av den här blåa jävlar. Du kom till Pius, sen dog du, vet jag. Okej. Och sen, jag minns det så jävla väl. Nej, jag går inte i alla fall. Det här bara att jag spelar om ett par gånger, vet jag. Nu senast. För de dumma misstag. Som det där. Var jag fullt? Ja. Ärligt fint. Ja. Fan. Men jag är det är 6 av 10. Så vi hade med en halvvägs. Oj. Ojsan. Jag skulle inte göra så. Jag vill säga, de kan man få spränga. Jag får mycket på en. Men nu får robotbana så, ha! Som är efter den här. Jag är inte avundsjuk, den är riktigt dryg. Jag tror att den är efter här, fall. Nu börjar jag bli osäker för... Varför tog jag inte det livet för? Åh, vad dum jag är. Tack. Okej, var kommer man här då? Okej, det var inte så mycket. Jag ska inte hit så... Eller det kommer ingenstans där småningom. Ska och ska. Jag ska väl lite, jag ska. Nej. Pilat är som har pil. Ja. Lite snälla ska de vara. Så kommer det enorma spiken. Och så kommer de här också, ja. Bye. Bye. Fel håll. Ah! Ah! Paniken är enorm. Jag kan inte haka fast i isbitar. Det är för slippery. Jag glider ner kanterna. Va? Jag har en sån. Man glider ner på kanterna också när man ska haka fast i väggarna. Nu skiter jag. Jag skiter i det här! Ja, det är väldigt, väldigt slippery, jag vet. Det är ett liv jag vill ha. Okej, jag ska se om jag kan speeda genom den här banan. Det där går bra. Men jag kan göra så här. Jag hade ju... Oh, ja. Spotta inte på mig! Jag tycker inte om det. Jag ska sprängas bara för det. Är det kisse? Nej. De vill inte ha med oss att göra. Bye. Bye. Jag tror jag kan gå i det här hållet i alla fall. Jo, det måste jag kunna göra. Det är till och med pilar. Ja, satan! Men... Lägg av! Nej! Ah! Fucking... Vad gör ni där nere? Jaha. Fucking paniken i det här spelet, man. Nej! Måste det vara is? Jag vill spränga dig, men det kan jag inte. Så. Nu kan vi snacka plattformsspel. Och det här är bara början. Eller ja, typ.
Liv, mums. Ta det också. Bye. Och så kollar hon på honom och så går det bättre. De kollar så lite extra länge vad de ska ta. Det är så kul. Det finns inget tak här. Så man måste göra så här. Man kan hoppa. Men åk då, ditt mongo! Här är jag, så. Alltså fy vad jag ramlade ner många gånger så liten. Fucking plattformsspel. Kan jag ens komma någon vart här? Nej, jag har bara ett liv och så. Det är hit jag ska. Nej! Det är det som är så drygt med den här banan. Ramlar du ner så ramlar du ner. No recovery. Jag lärt mig dock att om du ramlar ner så ska jag inte försöka flytta på mig. För det har bara resulterat i att jag faller ännu längre ner. Ja, följ med mig. Och jag har också lärt mig att jag dör snart. Och att det inte finns så många liv på den här banan. Det spelet går från jättelätt till verkligen måha. Varför gjorde jag så för? Jag ska dit. Jag ser dig. Jag ser dig också. Jag vill ha det livet. Okej, frågan är, ska jag dit eller ska jag dit? Jag tror det bara finns poäng där så jag skiter i det tror jag. Ja, men det var en pil dit också. Ja, jag vet. Det där är det där är sån fot trap, bear trap. Så den hugger tag i dina fötter. Ja, den hugger tag i dina fötter och sen så kommer du inte loss ett tag. Jag visste det! Så jävla trolley! Ah, hatar dig spel. Nej, jag älskar dig, men jag hatar dig. Men jag vill ha liv, tack! Nu litar jag inte på någonting i spelet. Ja, just det, de här dryga också. Som spöken som kommer upp och håller på. Kom då, så. Vill ni åka ner? Nej, okej. Okay. Men, okej okay då. Jag behöver liv. Tack. Jag vill inte dö. Ja. Jag klarade det. I won! Du har två liv kvar på din bana. Baby. Får vi en bonusbana? Ja. Vilken sort? Jag tror det skiftar från beroende på hur mycket poäng man får. Och vi har än så länge bara fått ganska dåligt poäng. Så vi får en ganska dåliga bonusbana. Ja! Mums. En till? Nej, okej. Nej. Yay! Se, får jag rädda dig nu? Yay! Så jävla söt! Ska vi savea också? Okej, bra idé. Tvål, keps, väderkvarn, byggnadsställning, öppen spis, ett jordbruk, t-shirt, kaffemugg, väckarklocka, frisörutbildning!